lämna dig. Ja, alltså man blir på ett väldigt, väldigt, väldigt gott humör. Och jag blir ännu mer på gott humör nu när jag får sitta tillsammans med Hasse och Måns Zelmerlöw. Vad säger ni? Va? Oj, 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 oj. Det, vad hände egentligen i Mello 2015? Kan ni berätta det för mig? Jag kommer ihåg att Hasse och jag satt där på i green room och väntade på resultatet. Så nästan höll varandras hand nästan och sa att om vi inte går vidare nu så kommer vi göra någonting ihop i framtiden. Ja. Och så blev det. Kändes rätt bra. Ja. Man blev lite mindre nervös. Jättebra. Alltså, får jag bara fråga, om man liksom skulle byta på er två, alltså inte byta så, det lät som annat. Nej, men alltså byta så att Måns skulle sjunga Guld och gröna skogar och du skulle sjunga Heroes, så hade det blivit lika bra? Nej. Det tror ni jag inte? Jag hade gärna testat Guld och gröna skogar. Ja, det hade jag. Nej, absolut. Han fixar det. Jag slog ju alla Hasses låtar och körde på mina kick. Det var det första han sa när vi träffades på Mello, så sa han: hur är din nya låt, Hasse? Jag behöver fler. Jag har ju bara änglar och nu. Jag behöver lite nya låtar. En riktig filur. Underbart. Alltså, ni har ju mycket likheter, precis som Per Andersson sa. Alltså, ni gillar båda två. Ni har skägg båda två. Ni är skåningar båda två. Och så har ni varit med. Ja, ni känner ju varandra, kände jag sådär. Mm. Därför tänkte jag, om jag ställer lite frågor och så byter vi så att Hasse, du får inte svara på dina frågor utan det får Måns göra. Och så gör vi tvärtom att frågorna som Måns skulle egentligen få, de får du svara på. Okej. Okay. Är det okej? Okay? Så jag ska svara som Hasse alltså? Du ska svara som du tror att Hasse skulle ha svarat. Okay. Om vi säger så här, Hasse har precis haft ett gig. Och det kommer fram en snygg tjej till honom och ber om hans telefonnummer. Vad svarar han, Måns? Det får du fråga Monica om. Det stämmer också, eller hur? Ja, det stämmer. Det är jättebra. Det är kanon. Det är 100%. Ja, då tar vi nästa då. Hasse, Måns upptäcker att scenskjortan är väldigt, väldigt skrynklig. Vad gör han då? Han spelar med bara överkropp. Han ställer sig inte och stryker. Nej, det vet jag inte. Nej, det tror jag inte. Jo, finns där stryker han så gör han det. Han är en huslig kille sådär. Men nej, men du vet, han är ju, där är ju mycket pondus, där är mycket kraft. Har du stått på scen i bara överkropp någon gång? Det har du inte, va? Har du det? Nej, det har jag nog inte gjort. Mina damer och herrar. Ni vet vad ni har sett fram emot. Ja, då tar vi nästa då. Hasse har fått punktering på turnén. Vad gör han? vad gör han? Hasse fixar nog det. Jag tror att är man född på, eller liksom lever man på Järrebygden så vet man hur man byter däck. Han fixar det. Han fixar att byta däck? Yes. Ja, han såg en, säg inte Monica. Monica, kan du fixa det här? Fixar du byta däck, Hasse? Ja, det gör jag nog, men numera skulle jag nog ringa till en bärgare. Ja, det skulle jag. men jag fixar det, jag klarar av, jag vet hur det går till. Ja, du vet vad ett färgkors är i alla fall. Ja, det är bra. Okej, då är det din tur, Hasse. Måns är med i ett tyskt tv-program där programledarna ber honom att hoppa hopprep och sjunga tyska 80-talshitten Forever Young. Vad svarar Måns? Han säger nej. Det sjuka är att jag är så snäll så jag hade förmodligen gjort det. Eller hur? Ja, men det låter som en kanonidé, hade jag sagt. Och så kör vi. Den här tycker jag är spännande, måste jag fråga. Hasse, han är på turné och det har blivit dags att gå och sova på hotellet. Mm. Han minns inte riktigt vilket rum han hade och det finns ingen nattportier. Vad gör han? Oh, den är ju svinsvår. Det finns ingen nattportier. Ja, då tror jag att han ringer Monica. Vad gör han då? Jag tror han gör det igen. Ja, men får jag fråga Hasse då? Om en svensk allsångsledare frågar Måns om han kan sjunga Heroes som allsång med alla på Liseberg, tror du han svarar ja eller nej? Ja, han svarar ja. Gör du det, Måns?